En dag så började han fråga mig om jag kunde skicka bilder på hur jag såg ut. Matilda är bara 13 år när hon får kontakt med vad hon tror är en jämnårig kille på ett internetforum. Han var ju bara 16, som han sa till mig då. Hon blir övertalad att skicka mer och mer lättklädda bilder på sig själv. Och till slut föreslår killen att de ska träffas. Jag kände mig inte redo. Men så skulle jag åka hem från skolan och helt plötsligt så står det en man där. Och jag förstår inte vem det var. Men sen berättar han vem han är. Att det är han som har chattat med mig. Och frågar mig om jag bara vill åka med en sväng. Alltså jag blir ju bara helt chockad. Jag hade ju en bild av att, hur han såg ut. Att han var liksom några år eller mig bara. Och sen står en vuxen man där. Så att jag blir rädd samtidigt som jag känner att jag vet inte vad jag ska göra. Det var ju han jag chattade med. Så att jag går med honom ändå till bilen. Det känns läskigt. Men han liksom försäkrar mig om att det är bara liksom, vi ska bara åka en sväng. Och det vore ju kul liksom, om du kunde fika också med mig. Och då får jag lite panik. Det här stämmer liksom inte. Men jag åker med honom till hans lägenhet. Och går med det upp. Han fortsätter prata om de här bilderna han har fått av mig. Att de är jättefina och han tycker jättemycket om att titta på dem. Och jag vet inte vad han vill utav mig liksom då. Men han ber ju mig gå in i sovrummet. Men jag säger ju ifrån. Men sen så är det som att han liksom puttar in mig där och sen bara puttar ner mig på sängen. Och sen så sliter han av mig kläderna. Och sen så ja, våldtar han mig där. Jag kommer inte ihåg om jag liksom rör på mig eller om jag liksom gör något motstånd. Det minns inte jag. Men jag minns i alla fall att jag liksom fokuserade på lampan i taket och försökte bara liksom stå ut. Och sen så kunde inte jag ta mig upp liksom efter att jag var så pass liksom påverkad av det. Så att jag låg kvar. Och han tog bilder på mig. Det är ju det han hotar med. Det är de här bilderna. Att jag inte får berätta för någon. För då kommer de spridas till mina föräldrar. De skulle ligga i min brevlåda. En dag om jag berättade. Jag var livrädd för att det skulle komma ut. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!